Henrik Bunge heter jag och jag är head coach på Björn Borg. Om någonting händer som man inte har tänkt sig, att våga säga det som en möjlighet, om de sparken eller att man har missat någonting eller att man har gjort bort sig, man har gjort någonting som man inte har tänkt sig, men det finns alltid någonting bra utav det där. Och det tror jag också, leta efter de här goda exemplen, då kan man kanske kalla för att man behöver ha tur, men det kanske mer handlar om att liksom påminna sig själv om bra saker man har gjort. Och så det sista är liksom att man behöver arbeta hårt, man måste lägga in tiden bara. Liksom. Det är människan som skapar resultat, ingenting annat, allting annat liksom sekundärt. Och det är en viktig lärdom, rätt personer kan göra precis vad som helst. Och fel personer, då kommer man ingenstans överhuvudtaget. Sen tror jag att liksom, det händer saker hela tiden som man inte har kontroll över. Och då kan man kanske prata i bemärkelsen av tur och otur. Liksom. Men där tror jag att man liksom, våga se möjligheterna när de dyker upp.